Jag då har ju lektion 11 och kallare bön och fasta, varför och hur. Sen kommer ju säkert våra budskap gå in i varandra, för allting går ju in, frukterna och varför vi gör det, syftet, hur gör man. Men jag kommer försöka att hålla mig just då, varför helt enkelt, att vi får gå in i fasta med rätt svar på den frågan, varför gör vi det? Vad är syftet med fasta? Men också sen då, hur kommer jag tala om väldigt konkret? Och det har vi med också det sista kapitlet här i boken. Att när det är dags att sätta igång. För några kanske är jättevana vid bön och fasta. Andra kanske aldrig har testat det. Och just väldigt konkret vill vi bara leda en igenom. Att vad kan man dricka? Olika saker. Jag vill bara börja med att berätta mitt vittnesbörd om hur jag började fasta och be. Jag har ju nämnt tidigare här att när jag var 20 år, då, eller egentligen 19, så flyttade jag iväg hemifrån för att studera. Sen hade jag då hunnit bli 20 år. Jag kom med i en bönegrupp som Markus syster ledde, och det var ju på grund av henne som jag står här idag. Hon brann, och det hon ville ha, det ville jag också ha. Hon hade den här bönegruppen och hon undervisade oss då, om det var varje vecka eller varannan, jag kommer inte ihåg, som vi träffades. Och då var ju också en av gångerna bön och fasta. Och när hon satt och undervisade detta, då hade jag ändå varit med i bönegruppen några månader i alla fall. Så jag hade liksom fått smaka och överlämna mitt liv till Jesus. Och, alltså världen, den härliga världen, vandringen med Jesus, lärjungaskapet hade öppnats. Och jag hade ju ändå ett öppet och ett hungrigt hjärta. Men när hon talar om detta, kanske 20 minuter eller vad hon talar, ni vet, en bönegrupp bara enkelt i ett studentrum. Så bara tänkte jag så här, amen, jag hade aldrig tidigare hört om bön och fasta. Jag visste väl att det stod någonstans i Bibeln. Trodde absolut inte att det var för vanliga kristna. Kanske några superkristna, några pastorer, några ledare kanske. Men absolut inte för en sån som jag. Jag var ju bara liksom en vanlig student, en ung tjej, 20 år gammal. Och när hon hade undervisat oss så säger hon att, för vi skulle ha en gudstjänst där nere i Kalmar Pingst. Våran bönegrupp skulle ha hand om en gudstjänst, sjunga, leda lovsång och predika och allting, tror jag. Och då sa hon det, att jag uppmuntrar alla nu då i bönegruppen, vi kanske var en 10 personer, att ta i alla fall en dag bön och fasta inför gudstjänsten. Och jag hade ju även då en stor mun och en hög röst. Jag direkt bara så slog 5 ursäkter till i mitt inre. Och jag lät dem höras också. Direkt så bara sa jag att jag är ledsen. Jag kan inte fasta. För jag har alltid haft ett känsligt blodsocker. Och jag har ingen diabetes eller något. Utan bara direkt. Och det var rent mänsklig fakta. Alltså jag hade alltid ätit hela mitt liv var tredje timme. Och var väldigt känslig för blodsockerfall och så. Så det var inget, egentligen, det var ingen lögn. Men det är ju bara en del av sanningen. Och jag tränar ju så mycket och jag gör det och jag kan inte det och liksom det här är inte för mig. Och, alltså direkt så sköt ett försvar upp i mitt sinne. Och Stina då, som är en fantastisk underbar person, min goa vän. Hon var ödmjuk och sa nej, men det är inget måste. Det är ingen plikt, det är inget måste, utan jag bara uppmuntrar er till det, ni som vill. Men, lyssna nu, och det är det här som jag också kommer röra vid lite och som vi tror den här undervisningen och också boken kan göra. Hon hade ju inte gjort misstaget, gjort det underbara. Hon hade ju predikat, undervisat från Guds ord om fasta. Att det var bibliskt. Så när jag åkte hem, jag var verkligen då, jag får kalla mig motståndare. Och jag tänkte direkt att det här funkar ju inte. Alltså bara tanken på att vara utan mat bara en dag då. Det var ju helt otänkbart mer än 3 timmar för mig. Men du vet, Guds ande älskar att arbeta med Guds ord, har ni märkt det? Så han började ju verka på mitt hjärta. Du vet, Stina hade ju då kunnat tjata på mig liksom, och försökt övertyga mig, och det hade säkert inte hjälpt. Många gånger tror jag vi försöker gå en mänsklig väg överhuvudtaget kanske med Guds sanningar. Men Guds ande tog det här ordet, den här enkla lilla undervisningen då på 20 minuter eller vad det var. Men det var ju flera bibelställen från liksom där människor i Bibeln fastade. Och Guds ande bara överbevisade mig. Och jag började ju slå upp min bibel. Jag hade ju börjat läsa bibeln då som jag kom med i bönegruppen. Det hade jag aldrig gjort innan. Och jag började läsa och jag liksom såg det så tydligt att ja, men bön och fasta är ju för alla
kristna, alla Jesu efterföljare. Så jag bara bestämde mig av överbevisning av den helige ande. Jag behöver komma in i detta. Så jag bestämde mig då först att ta en dag inför den här gudstjänsten som hon hade rekommenderat. Och jag säger det. Jag blev helt såld, om man får använda det uttrycket, från första stund. Alltså det var inga problem, allt annat var bara borta med mat och med liksom allting annat. Och Gud bara kom med sin närvaro, bara liksom, jag tror han ville trycka lite extra och verkligen visa att det här är för dig också, Hanna. Och från den dagen då, när jag var 20 år gammal och nu blir jag ju snart 41, så har jag varit i regelbunden i fasta och bön. Och Markus och jag, vi har ju varit gifta i år, blir det 20 år. Och vi har haft det regelbundet. Handlar inte alltid om långa perioder. Men det har aldrig gått långa perioder utan fasta och bön. Vi har varit totalt beroende av den här fantastiska, gudomliga ingrediensen i varje troendes liv. Så jag ville bara börja där liksom för att också inspirera. Och jag säger verkligen till var och en, vem du än är, ge den chans och ge det en chans till. Du kanske har testat, fick bara ont i huvudet och mådde dåligt. Kör igen. Alltså ge inte upp där, utan ge den chans. Och man lär sig att fasta. Det blir lättare och lättare. Så är det. Och vi är ju inte ute efter att det ska vara lätt, men rent fysiskt så blir det lättare för man vänjer kroppen vid det. Rätt motiv och inställning till fasta är ju väldigt viktigt. I Jesaja 58, ett känt ställe som tar upp fasta, så står det först då, det står faktiskt i min folkbibel, så står det som rubrik över kapitlet, rätt eller fel fasta. Och då kan ju du och jag tycka, kan man fasta på fel sätt? Ja, det kan man om vi gör det med fel motiv. Jesaja 58:5 så står det så här: skulle detta vara en sådan fasta som jag vill ha? En dag då människan ödmjukar sig, att man hänger med huvudet som ett sävstrå och sätter sig i säcktyg och aska. Vill du kalla det att hålla fasta och en dag till Herrens välbehag? Innan det så står det till och med att ni håller på och strider när ni fastar. Alltså det här gjorde ingen andlig verkan, utan det kanske bara var en religiös plikt. För judarna vet ju att regelbundet då, att man Israels folk, att man skulle fasta. Men vi kan inte göra det för vi ska eller bör eller för någon plikt. Utan det är ju det jag kommer komma in på då. Vad är rätt motiv och inställning? Och egentligen så nämner Jesaja här då, eller Gud i Jesaja här, de här två saker som är väldigt viktiga. Där det handlar om att man ödmjukar sig och vi gör det till Herrens välbehag. Jag kommer komma in på det. Men det som det står här, det är ju frågetecken, för de gjorde ju inte det helt enkelt. Vi hoppar vidare direkt till Nya testamentet i Matteus 6:16-18. Även där så använder min, jag menar, förstår man rätt, rubriker är ju en människa som har satt dit, det är ju inte Jesus som har satt dit verserna och rubrikerna. Men även där i min folkbibel så står det rubriken rätt fasta. Och jag tror att det är så viktigt när vi tänker också att vi inte bara säger, nu går vi in, för det är väldigt många kyrkor nu som går in i bön och fasta. Och liksom, men man får ingen undervisning om varför. Alltså det är väldigt viktigt att vi går in med rätt motiv, med rätt längtan och att vi förstår varför det är vi ska be och fasta. För att vi utelämnar ju ändå ett fysiskt behov som mat är. Då säger Jesus så här, när ni fastar, se inte så dystra ut som hycklarna. De vanställer sina ansikten för att visa människor att de fastar. Amen, säger jag er, de har fått ut sin lön. Nej, när du fastar, smörj ditt huvud och tvätta ditt ansikte så människor inte ser att du fastar, utan endast din fader som är i det fördolda. Då skall din fader som ser i det fördolda belöna dig. Och kärnbibeln lägger ju till då, även som det står på engelska, öppet belöna dig. Och egentligen så hänvisar ju Jesus till då, om man säger i början av det samma kapitel, kapitel 6, så säger han ju innan han säger om både när ni ber, när ni ger och när ni fastar. Alltså de här tre delarna räknar Jesus med finns i våra liv, eftersom man inte säger om utan när. Men i början av kapitlet så säger han så här, akta
detta är för att inte utföra goda gärningar för att människor ska se er. Nu är inte det det enda felaktiga motivet, men det är egentligen, han talar ju egentligen om att jag räknar med att ni ska fasta, men jag räknar också med att ni gör det med rätt motiv. Och fariserna, vi vet ju, känner ju till det, vi som har läst Bibeln, att de gjorde ju väldigt mycket för att människor skulle se. Det tror jag ligger ganska långt bort ifrån svensken, om jag ska vara ärlig. Men det som Jesus ändå vill åt är ju att även när ni fastar, ni gör det inför Gud. Ni gör det inte för något annat än inför Gud. Och då sker ju det ofta i det fördolda. Men med det sagt så vill jag säga så här, för att jag har också fått den frågan och jag tar upp det också i boken, eller vi skriver om det. Vissa kan ju tycka, men får man inte berätta för någon, då är det fel, då är det fel. Då är det fel då att jag till och med, vi berättar då att vi har varit i bön och fasta. Nej, för det är ju återigen motivet varför man berättar det. Ibland kan man ju behöva berätta det, fastar man inte samtidigt med sin partner. Då behöver man ju verkligen berätta att nu går jag in i bön och fasta. Och jag kan säga att Markus, han fastar ännu mer än mig, och då säger han ju det förstås. Ibland kan man behöva berätta för någon jobbakompis. Det kanske inte är jättelätt om de inte är frälsta. Man kan behöva berätta det kanske för, plötsligt så blir man bjuden på 5 kalas. Men då kanske man får berätta, om de är troende i alla fall, att vi kan inte nu, för att nu går vi in i fasta och bön. Det är ju inte det Jesus talar om, utan återigen handlar det om man slår sig på bröstet och tittar på mig liksom. Jag går in i fasta och bön nu. Det är ju ett felaktigt motiv, men det kan vara okej att berätta för några runt omkring. Det kan ju också vara väldigt härligt att göra kollektiv fasta. Alltså där man går in tillsammans. Alltså som församling eller som par eller som familj eller som, ja, ni vet, bönegrupp eller ett gäng vänner. Nu går vi in och fastar och ber tillsammans. Alltså det är ju en väldig styrka. Men det jag vill liksom komma åt är att man helt enkelt har rätt inställning. Varför går jag in i den här bön och fastan? Gör jag det bara för att, ja, nu har jag bestämt mig det, eller nu säger församlingen att jag ska? Det är inte heller rätt motiv. Alltså det kan man ju göra ändå, men alltså vad är motivet? Vad är syftet till att vi uppmuntrar till att leva i? För det är så vi ofta trycker på, att leva i regelbunden bön och fasta. Markus kommer beröra alla olika fantastiska frukter och resultat, om vi får använda de orden, som kommer av bön och fasta. Men lyssna nu, jag skulle inte ens vilja säga att det ska vara främsta anledningen varför vi går in i fasta och bön. För då kan det också öppna upp för besvikelse. Jag har hört många människor säga så här, ja, jag gick in och bad för det, men det blev ju inte så. Tänk David i Bibeln. Ni vet, han fastade och bad för att hans son då, som hade blivit till på ett felaktigt sätt, ni vet, med Batseba, att han inte skulle dö, men sonen dog. Då hade han ju bara kunnat vara bitter på Gud sen. Vi kan inte, alltså fasta och bön är ingen godisautomat där vi lägger in några mynt och så trycker vi liksom några siffror. Så återigen där, sen tror jag att Gud vill och verkligen kan, men också vill gensvara när vi kanske går in i fasta och bön för något specifikt. Men jag har hört många människor, om man säger när de har lämnat fastan, ja, jag bad för det och det skedde ju inte. Och så är de liksom ungefär, de är besvikna på både Gud och fastan och bönen. Men det är återigen inte det främsta svaret på varför vi går in i fasta och bön. Jag kan säga, under våra 20 år, det är ytterst få gånger vi har gått in i fasta och bön för ett specifikt bönämne, för ett specifikt genombrott. Utan det har varit andra anledningar som jag kommer komma in på då, som är generella varför vi ska leva i fasta och bön. Ja, men till exempel så kan vi kan ju ta det som ett exempel eftersom Markus nämnde det. Jag och Markus, som sagt, efter jul så gick vi in i fasta och bön. Vi brukar ha lite längre tid av fasta och bön runt nyår. Och vi bad ju för missionsresorna och vi bad ju liksom för allt det som låg framför. Och som Markus sa, lagom ungefär när vi hade avslutat en längre tid av fasta och bön, så får vi beskedet att vi inte kommer in i Bangladesh nu i februari. Då hade ju vi lika väl kunnat bli bittra och besvikna. Och Gud, har vi ju bett för detta, fast då bön verkar inte, det funkar inte. Men det är inte så
livet med Herren funkar. Utan vi ber för olika saker, men sen så måste vi bara också lämna de där frågetecknen eller de där kanske bönesvaren som inte kommer. Det betyder inte att vi inte kommer få se väldigt mycket ske genom fasta och bön. Jag har skrivit några punkter här. Vi fastar inte för att få en bättre ställning inför Gud. Alltså vi kommer inte i någon slags underliggande ställning här att ja, men kanske om vi fastar och ber nu, då liksom blir vi rättfärdiga. Det behöver vi ha klart för oss, att det är bara genom Jesu blod. Det är det. Frälsningen är fullbordad. Det är inte därför vi fastar, lite som många andra religioner faktiskt. De fastar ju för att behaga sina gudar och blidka demonerna och allt möjligt på ett felaktigt sätt. Kanske för att söka någon slags frälsning också. Det är inte därför vi fastar. När du och jag går in i en fasta så gör vi det redan som fullt tvättade, renade Jesu blod med en rätt ställning. Alltså vi är rättfärdiga genom Jesu blod. Det andra, vi gör det inte för att förtjäna mer av Guds kärlek. Alltså det är så lätt om man har rötter av förkastelse och brottas med mycket liksom detta med kanske, alltså om man älskar av Gud och älskar av människor. Det är så lätt att man också tänker, nu fastar jag och ber för liksom då kanske ungefär Gud älskar mig och kan använda mig lite mer. Det är inte därför som vi går in och fastar och ber. Gud älskar alla människor, även de som ännu inte är troende, exakt lika mycket. Så vi gör det inte för att ungefär, men då om jag fastar en dag längre, då måste Gud älska mig lite mer än Markus. Alltså det finns inte ett uns av på den nivån. Vi fastar inte, nummer tre, för att då slå oss på bröstet och visa hur duktiga vi är. Nu ska vi minsann berätta hur länge vi har fastat och liksom vilka genombrott. Sen tror jag vi behöver prata mer om det. Alltså vi behöver tala och inspirera varandra, och det var därför vi också skrev den här boken. Så vi peppar varandra, uppmuntrar varandra, utmanar varandra till att leva i fasta och bön. Men Gud vet motivet varför vi gör det. Är det för att liksom spänna musklerna och visa att jaha du Per, du har fastat 3 dagar men jag har fastat 5. Alltså få jämföra sig. Finns inget sånt. Alltså alla de motiven, bara lägg ner det. Det har inte med det att göra. Gud ser igenom direkt. Och vi fastar inte för att förändra Gud. Men vi förändras. Så varför ska vi då fasta? Jag har bara några saker här. För det första, det är ingen kronologisk ordning här nu, men jag säger för det första, det är bibliskt. Egentligen räcker den anledningen. Det finns i Bibeln. För mig var det ju det som jag blev överbevisad för. Jag hade inga massa bönämnen när jag började fasta där som 20-åring. Utan jag bara blev överbevisad om att Hanna, i Bibeln står det att liksom mina efterföljare fastade och bad, och därför är det för dig. Egentligen räcker det. Punkt liksom. Det är bibliskt. Fasta och bön går som en röd tråd genom hela Bibeln. Och jag gissar att ni också har tänkt på det, att när man väljer ett visst, får jag kalla det ämne, helgelse eller fasta och bön eller den heliga ande, och så börjar man liksom söka på det i Bibeln, plötsligt så ser man det överallt, eller hur? Och ibland kan det vara bra att göra lite studier av Guds ord, inte bara läsa Guds ord utan studera vissa saker. Vad säger Guds ord genom hela Bibeln om någonting? Och fasta och bön finns med genom hela Bibeln. Det innebär att det är bibliskt att fasta och be. Mose fastade och bad, där var det ju ett mirakel. Han var ju utan vatten i 40 dagar också uppe på berget. Det är ju ingenting som någon, det ska vi ju inte rent fysiskt klara. Utan mat kan vi vara i 40 dagar, men inte utan vatten. Ester fastade och bad, och ni vet, hon manade allihopa innan hon skulle gå in till kungen för att få favör och rädda det judiska folket. David fastade om igen. När man läser i salmerna så liksom finns det där lite insprängt hur han levde i regelbunden fasta och bön. Esra fastade när han skulle återvända med alla dessa tusentals människor från babyloniska fångenskapet till Jerusalem. Och jag kan räkna upp person efter person, men Markus kommer beröra, och det finns även en hel del i boken.
Nya testamentet, Jesus fastade och bad. Han tog 40 dagar direkt. Lärjungarna fastade och bad. Och just det här då att Jesus säger, när ni fastar. Alltså det är väldigt viktigt att trycka på det. Att Jesus räknade med det. När ni, inte om ni känner för det någon gång eller om ni testar på, när ni fastar. Han räknade med att vi skulle leva i givande, i bön och i fasta. Förmodligen lika mycket, för det är de tre sakerna han berör där i bergspredikan, är det ju Matteus 6. Så vi fastar helt enkelt för att det är bibliskt. Alltså det är egentligen då, som jag sa, ett nog svar på varför. Jo, det är bibliskt. Vi gör det i lydnad till Jesu ord när han säger när ni fastar. Det andra som jag vill säga varför, på grund av vår hunger efter mer av Gud själv, hans vilja och hans ord. Alltså det finns ingenting bättre tycker vi när vi bara känner vi måste bara få mer av Gud. Och vad är problemet då om vi vill ha mer av Gud? Det sitter inte hos Gud att han täpper igen liksom. Utan då sitter det hos oss. Alltså vi behöver tömma oss av oss själva. Skjuta undan allting som står i vägen. Och Markus kommer komma in på liksom alla de här olika sakerna som sker. Hur sinnet blir stilla, hur själen tystas och liksom hur man renas, vilket innebär att man kan få tag i mer av honom själv. Hunger och desperation kan få oss till vad som helst. Jag har tänkt på det många gånger, att många som kanske säger men jag har så svårt att fasta, jag har så svårt att fasta. Då har jag tänkt så här, jag har inte sagt det, men jag har tänkt så här, tänk om dens dotter skulle bli dödssjuk. Jag tror att vilken mamma eller pappa som helst skulle vara villig, lyssna nu. Nu är det ju inte att trycka på en godisautomat med knappar. Men jag tror att alla mammor och pappor, om någon sa så här, om du fastar i 40 dagar, om det så bara vore på vatten, så kommer din dotter bli helad. Alla föräldrar skulle göra det. Eller hur? Ni som är föräldrar, ni kan nicka nu. Men alltså just för att desperationen, och då är det frågan, hur hungriga är vi? På Gud, på att hans vilja sker, på att få tag i hans ord, att få vara hans redskap. Jag säger inte att vi nu fastar vi och ber och då blir vi plötsligt Guds redskap. Men det hänger ihop. Våran hunger, våran desperation efter då Herren själv. Vi fokuserar på att söka honom, hans ansikte, inte hans händer. Inte det han kan ge främst. Sen kommer det komma bönesvar och genombrott. Men vi fokuserar på att söka honom. Alltså vi behöver sträcka oss vidare så att vi släpper våra böneämnen. Att inte det får vara fokus under bön och fastan. Utan vi söker honom först och främst. Vi kommer liksom inte med vår lista varje gång, utan vi sträcker oss vidare från oss själva. Om jag alltid går in i bön och fasta för alla mina olika behov. Vi behöver sträcka oss lite vidare. Det är inte fel att gå in i en fasta för ett specifikt genombrott och behov. Men vi sträcker oss lite högre och längre och djupare. I andra krönikboken 7:14 som vi alla känner till. Där står det ju, men mitt folk som är uppkallat efter mitt namn ödmjuka sig och ber. Och vad gör vad då? Söker mitt ansikte. Och omvänder sig från sina onda vägar. Då vill jag höra det från himlen. Förlåta deras synd, skaffa läkedom mot deras land. Kanske ibland när vi får för fokuserade i våra böner för landet. För läkedomen. För läkedomen till min kropp. För läkedomen. Istället för att söka hans ansikte. Och det tycker jag är någonting både som svarar på varför vi ska leva i regelbunden fasta och bön. Men det blir också när vi går in i fasta och bön, så blir det också vårt fokus. Alltså när vi går in i lite längre tid av fasta och bön, då försvinner också bönen när man vill bara ha honom. Man struntar i nästan om man svarar på det där. Bara man får se honom, höra honom, möta honom, uppleva honom. Och jag tänker på det här med hunger. Jag tror att vi alla kan hålla med om att många gånger i våra liv, och jag är den första som erkänner, du måste inte räcka upp handen och erkänna, jag erkänner åt dig. Så ta mat
för mycket utrymme i våra liv. Det tar vårt fokus. Vi äter för mycket, till och med frosseri har jag skrivit här i dina anteckningar som du får imorgon. Frosseri är faktiskt en synd som finns mycket i våra liv, i vårt land, i västvärlden. Man går in för att, jag gillar ju själv att laga mat och äta mat. Då är det så skönt att säga, Herre, nu lägger jag det på altaret. Det är inte viktigt. Jag hungrar efter någonting mer än bara maten för min kropp. Och hur mycket fokus det tar i sinnet. Och hur mycket tid det tar att handla. Och hur mycket tid det tar att planera maten. Hur mycket tid det tar att diska. Alltså, tänk om vi kan ta all den tiden till att hungra efter Jesus. I perioder talar jag om, jag talar inte om hela tiden. Men om man bara skjuter det åt sidan. Och därför tror jag också, januari är ju så toppen, för det är väldigt mycket fokus på mat och annat i december, och det är okej. Alltså, jag tror att vi ska njuta också, men också att man då bryter lite med det och säger, Herre, nu hungrar jag efter något annat. Alltså, jag är inte beroende av allt det där andra som jag äter nu. Jag är beroende av dig. Nu sätter jag samma fokus som jag haft på lussebullarna och på julgodiset. Förlåt mig om någon är fasta just nu, kanske jobbigt, men nu sätter jag det på dig. Lärjungarna var inte jätteolika oss. Jag tror de hade väldigt mycket fokus på, liksom, ni vet det här, mat handlar mycket om att ha fokus på det jordiska. Det här att bara ro i land vardagen. Och vid ett tillfälle där, så när Jesus, ni vet Johannes 4, kommer till den samaritiska kvinnan. Det var ju bara förvånansvärt att han stannade och pratade med henne. Men då stod det att de gick för att hämta mat. Och när de kom, kan jag tänka mig att de var liksom glada. Jesus, Jesus, nu kommer vi med maten. Men hans svar i Johannes 4:34 blir, min mat är att göra hans vilja som har sänt mig och fullborda hans verk. Och det är så gott att ha den här versen när ibland i fastan kanske man känner lite kamp och man vill kanske bryta och den här magen kanske kurrar eller huvudet kanske är lite trött. Då bara, nej Herre, men jag har annan mat att äta. Min mat är att göra din vilja. Jag bryr mig inte om det där andra nu, det får vänta, jag skjuter det åt sidan. Min mat är att få göra din vilja. Det är viktigare än vad min mage säger eller kroppen säger just nu. Jag vill bara fullborda ditt verk. Hans fokus var att göra Guds vilja. Det ska också vara vårt fokus. Och det finns så mycket som kan ta vårt fokus också i maten. Men när vi skjuter åt sidan, och när man går in i en fasteperiod, då skjuter man ju också tvn åt sidan, nyheten åt sidan, sociala medier åt sidan, träningen åt sidan, man går inte på kalas, man, alltså allt det där andra, man måste ju gå till jobbet. Det sägs, gå inte nu och säga att ja, nu tar vi ledigt. Ja, det kan man göra också. Jag känner människor, de tog ledigt 10 dagar, så gick de in i 10 dagars bön och fasta på sin semester. Det tycker jag är fantastiskt. Men just det här att man skjuter allt annat åt sidan. För vår mat är att göra din vilja. Det är det enda vi sätter fokus på nu. Och Jesus hade ju redan övervunnit den där frestelsen av mat. För han var också människa. Vi får inte glömma det. Han var ju 100% Gud, 100% människa. Men ni kommer ihåg när han frestades i öknen. Då är det ju en av frestelserna. Då hade han ju fastat 40 dagar. Sen är jag imponerad. Där är jag inte riktigt än. Men det står ju så här. Sen blev han hungrig. Har ni tänkt på att det står så? Så lyckligt lottade har inte vi varit att liksom efter fasteperioden, och då har vi inte kört 40, än får vi säga då, då blev han hungrig. Men då när han blev hungrig, då kom ju fienden och han ville ju, ja, men du, om du är Guds son, gör om de här stenarna nu till bröd. Då säger ju Jesus så här, Matteus 4:4, det står skrivet, människan lever inte bara av bröd utan av varje ord som utgår från Guds mun. Och det är så fantastiskt, just båda de här sakerna Jesus säger, både att min mat är att göra Guds vilja och jag lever inte bara av bröd utan jag lever av Guds. Så de orden, vad är det för ord som utgår från Guds mun? Det är de här rema-orden. Det är de här uppenbarade, personliga orden som vi får antingen liksom viskat i örat eller vi får uppenbarat från Guds ord. De kan vi leva av. Och när man går in i fasta och bön, jag gissar att Markus kommer beröra detta, då kommer ordet bli så levande. Plötsligt så ser man saker man aldrig har sett tidigare. Och det ger verkligen tillfredsställelse. Det ger en verkligen mat som är långt mycket bättre än allt det vanliga brödet.
Jesus säger ju det står skrivet. Han citerar från femte Mosebok 8:3. Där står det så här i både vers 2 och 3. Kom ihåg ju Herren din Gud. I 40 år ledde dig hela vägen i öknen för att ödmjuka dig och pröva dig och så lära känna vad som var i ditt hjärta. Det är det som kommer fram. Om du skulle hålla hans bud eller inte. Lyssna nu. Han ödmjukade dig och lät dig hungra. Alltså det här var ju inget frivilligt av dem. Men Gud använde den fysiska hungern för att ödmjuka. För att kolla vad som fanns i hjärtat. Han ödmjukade dig och lät dig hungra. Och gav dig manna att äta. En mat som varken du eller dina fäder kände till. För att han skulle lära dig förstå. Att människan lever inte bara av bröd. Utan av allt som utgår från Herrens mun. Det är ju det ordet Jesus citerar. Men jag tycker det är så starkt just det att Gud lät dem hungra. För att ödmjuka dem och för att de skulle börja hungra efter det han hade helt enkelt. Och jag tror att det är så nyckel här som vi lär oss att när vi skjuter maten åt sidan och faktiskt blir hungriga och liksom vi känner i kroppen av att vi fastar, då kommer vi också ännu mer kunna ta del av det som Gud vill ge på olika sätt. Inte bara hans ord, utan på olika sätt vill visa oss, ge oss, tala till oss. Att vi ska få uppleva av honom själv. Jag är så övertygad om att ibland behöver vi uppleva rent fysisk hunger för att verkligen förstå det som Gud vill visa oss andligt sett. Så svaret då på varför vi ska fasta, det här var liksom en lång punkt. Det första var att det var bibliskt. Det andra är för att hungern efter mer av Gud. Och då vill jag säga två saker. Både för att när vi är hungriga, då är det vårt motiv för att gå in i fasta och bön. Alltså hungriga på Gud, allt det som han har att ge. Men också då blir det samma sak att när vi går in i fasta och bön hungriga, då blir vi ännu hungrigare på det som Gud har att ge. Det är som att det är ju så här, efter några dagar så försvinner ju också den fysiska hungern. Det sker ju rent fysiskt i vår kropp. Så därför rekommenderar vi att när man har fastat, alltså när man har testat att fasta, gå gärna in i längre än 3 dagar. För 3 dagar sen ställer kroppen om sig. Och även andligt så är det någonting som sker den där 4:e dagen. Kan vara lite olika, kanske 3 eller 5 för dig. Men det är någonting som bara sker där man bara känner att jag bryr mig inte om någonting annat. Bara jag får tag i Herren. Så man går in med en hunger, det motivet, men så skapas en ännu starkare hunger efter Herren, efter det han har för oss. Sen har jag lagt till som en liten bonusmening här i anteckningarna, regelbunden fasta ger dig också ett sunt förhållande till mat. För plötsligt så inser man faktiskt, oj vad vi äter hela tiden. Och vad vi tänker på mat och planerar för mat och liksom vi, alltså det är mycket tid som går åt mat. Och många gånger så äter vi faktiskt för mycket mat, de flesta av oss, och vi äter alldeles för mycket socker och allt detta. Regelbunden fasta ger oss ett sunt förhållande till mat. För man får en balans plötsligt då när man sen avslutar fastan. En knäckebröd, det är ju så otroligt gott. Kanske man inte tycker annars, det tycker de flesta av oss. Vi är ju svenskar. Det tredje jag vill säga på varför. Och som sagt, det här är inte någon kronologisk ordning. Markus kommer säkert ta det först. Ödmjuka oss inför Herren. Återigen, vi går inte in för att få det här och det här och det här på vår bönelista. Vi går in och böjer oss. Böjer våra behov, även om vi har väldigt stora behov som verkligen behöver bli mötta, kanske både fysiskt och själsligt. Men vi går in och säger, Herre, inte min vilja men din vilja. Herre, inte mina behov, jag bryr mig inte om dem. Vad har du för behov? Alltså, vad vill du? Vad är din vilja? Vi ödmjukar oss, vi böjer oss inför Gud. Och jag vill bara poängtera, jag får mig sagt i någon annan undervisning, men ödmjukhet är inte en andens frukt. Jag har hört många be ut när man
kommer passionerat och så ber man och bara tack Herre för andens frukter, mildhet och godhet och ödmjukhet. Men ödmjukhet är inte en andens frukt. Ödmjukhet är ett val. Sen kan det vara en frukt också av fasta och bön. Men ödmjukhet är hela genom hela gamla testamentet. När det stod att människor skulle ödmjuka sig, då innebar det att man fastade och bad. Alltså det är ett val, jag böjer mig inför dig. Fasta och bön är ett av sätten. Vi kan ödmjuka oss på många olika sätt. Men det är att böja sig. Man väljer, Herre, jag böjer mig inför dig. Herre, jag böjer mig inför din sanning. Jag böjer mig inför din vilja. Det är ödmjukhet, det är ett val. Och det tycker jag är ganska skönt. För då kan du och jag välja ödmjukhet. Vi kan välja ödmjukhetens väg. Och som sagt i gamla testamentet, varje gång det nämns om ödmjukhet så innebär det att de fastade och bad. Esra 8:21 står bland annat då. Vid floden Ahava lät jag utlysa en fasta för att vi skulle ödmjuka oss inför vår Gud. Alltså de hade ju ett behov där, de bad om beskydd på resan tillbaka. Men deras syfte att de fastade var att vi behövde ödmjuka oss inför Gud. Så direkt du bestämmer dig för, nu vill jag fasta och be. Då betyder det, nu böjer jag mig inför Gud. Och ingenting behagar Gud så mycket som ödmjukhet. I Jesaja 57:15 så står det ju så här. Ty så säger den höga upphöjde, han som tronar till evig tid och heter den helige. Jag bor i det höga och heliga. Men lyssna nu. Men också hos den som är förkrossad och har en ödmjuk ande. För att ge liv åt de ödmjukas ande. För att ge liv åt de förkrossades hjärtan. Så det innebär att när vi ödmjukar oss i fasta och bön och böjer oss inför Herren, då kommer han att ge liv åt din ande. Och det märker man ju verkligen när man har varit i fasta ett tag. Att man liksom märker att anden blir ju så stark, för köttet och sinnet är bara tyst. Och han ger liv åt de förkrossades hjärtan. Gud älskar oss lika mycket, vi är lika värdefulla, återigen det handlar inte om det. Men det är ändå så att beroende på hur vi gensvarar till Gud, vad vi gör i lydnad till honom och följer honom och ödmjukar oss inför honom, så kommer han ändå använda oss olika. Dels på olika sätt förstås, för olika kallelser, men också olika mycket. Och där är det så viktigt med ödmjukhet. Och då är fasta och bön ett av sätten, kanske det allra viktigaste. Det står ju också i Saltaren 25:9. Han leder dem ödmjuka rätt. Han lär dem ödmjuka sin väg. Ja, men om vi behöver vägledning, vi böjer oss inför fasta och bön. Gud, visa oss din väg. Gud, visa oss din väg. Då kan man fasta och be, för då ödmjukar vi oss. Då har vi ett löfte här. Han leder de ödmjuka rätt. Han lär de ödmjuka sin väg. Och många, många gånger när vi är i bön och fasta så hör vi också om denna vägen. Alltså Gud uppenbarar, han pekar, han visar. Han visar vad vi inte ska gå, han visar vad vi ska gå. Och det sista som jag vill säga på just varför här då, det är ju ett viktigt vapen som Gud har gett oss. Det är också ett av syftena varför du och jag behöver gå in i regelbunden fasta och bön. Och gör det inte med någon fördömelse. Tänk inte hur många dagar ska ta. Du gör det där du är. Sen kan alla växa i det och man kan lära sig och man kan stretcha sig. Som Marcus sa, någon här kanske behöver bara en liten kick att gå vidare i fasta och bön. I antal dagar kanske, hur man gör det. Man gör det kollektivt. För det är ett vapen som Gud har lagt i allas våran hand. Och det är upp till dig och mig om vi använder det eller inte. Det är ju både fasta och bön. Jag skulle säga att det är två olika vapen. Och när vi fastar och ber, givetvis så hänger ju det ihop. Inte bara ber, då blir det en auktoritet som vi kan vandra i. Det blir liksom en punch när vi slår på mörkrets rike. När vi liksom attackerar olika saker. Ibland behöver vi gå in i andlig krigföring.
Vi har ju redan fått andlig auktoritet. Det har vi också hört här på Champion, men det vet du. Vi sitter tillsammans med Kristus över alla makter och väldigheter och så vidare. Men när vi går in i fasta och bön, det här vapnet, då blir det som att vi lättare kan agera utifrån den positionen. Alltså det blir lättare att agera och använda den auktoriteten som är oss given. Och nu fortsätter jag där som jag var i allra första versen. Ni vet den fastan som man inte ville. Sen säger Jesaja 58:6. Den fastan som Herren uppmanar till. Nej, detta är den fasta jag vill ha. Lossa orättfärdiga bojor. Lös okets band. Släpp de betryckta fria. Bryt sönder alla ok. Alltså det är den här fastan. När vi går in med rätt syfte i ömjukhet, i att det blir, alltså med rätt syfte, och att vi förstår det här vapnet som vi alla har fått i våran hand, då kan vi vara med och lossa orättfärdiga bojor med den auktoriteten som du har fått. Det blir så mycket enklare. Lossa orättfärdiga bojor, lös okets band, släpp de betryckta fria, bryt sönder alla ok. Jag tror att det är detta vi behöver i vårt land, att vi går in tillsammans i fasta och bön, och som andra krönikeboken säger, vi söker hans ansikte, men vi kan också vara med och bryta orättfärdiga band. Det är därför jag och Marcus har valt att kalla boken Fasta och bön nyckeln till personlig och nationell väckelse. Men det börjar med dig och mig. Det börjar med att du får väckas i ditt eget liv. Men det här kan vi också få vara med och se över vårt land. Över kanske din familj, om det är orättfärdiga bojor där. Och även om Jesus, så läser vi då i Lukas 4. Det står att han var uppfylld av anden. Ni vet, det kom ju ner som en duva efter han hade blivit döpt. Men sen så står det efter han hade fastat och bett. Så i Lukas 4:14, i andens kraft vände Jesus tillbaka. Alltså han hade den heliga ande, men du och jag, när vi går in i fasta och bön, då kan vi också i andens kraft bryta orättfärdiga bojor. I andens kraft så går vi mot och ber och använder det vapnet som Herren har gett oss. Marcus har väldigt mycket mer spännande saker att nämna. Nu kommer jag bara konkret säga, för någon kanske detta är självklart, då får du lyssna på ett halvt öra. Men någon kanske är väldigt ny i detta, eller någon kanske bara har misslyckats i fasta. Någon kanske bara haft sprängande huvudvärk hela tiden. Så nu vill jag bara ge lite konkreta tips och råd. Hur kan du förbereda dig inför en fasta och hur genomför du den? Så jag har liksom inga bibelverser på detta, men jag vill bara göra det konkret för att också fastan i sig ska bli en positiv upplevelse, så att inte du är helt däckad i 2 veckor och inte kan jobba sen bara för att du har bara druckit kaffe i 2 veckor på fastan, utan bara lite konkret för att faktiskt göra det till det här effektiva vapnet. För vi vill ju fasta och be, vi vill ju se förändring, vi vill ju möta Herren, vi vill ju inte bara ligga utslagna, utan lite tips då bara rent hur vi kan göra för både förbereda sig och genomföra en fasta. Och nu talar jag ju kanske lite mer än en dag, för då kanske man inte behöver jättemycket varken förberedelse eller planering, utan nu kanske jag tänker 3 dagar och längre liksom. Det första som jag har skrivit väldigt konkret, fatta ett beslut. Det här är för mig. Nej, jag kommer be och fasta. Jag fattar ett beslut nu. Kanske låter som något litet, men om man inte tar beslutet, då kommer det aldrig ske. Det är inte säkert att du någon gång kommer, åh, nu känner jag för att fasta och be. Det gör vi i och för sig. Men alltså, det kanske inte kommer till dig att du känner för det. Utan du bara bestämmer dig. Nu vill jag, 2022, vill jag ska bli ett år av regelbunden fasta och bön. Nu börjar jag i januari. Att man fattar ett beslut. Nu vill jag ha fasta och bön varje månad det här året. Sen kanske du bara tar en dag eller 3 dagar. Eller du tar en dag då och 3 dagar då. Men att du bara bestämmer dig för att nu vill jag börja fasta. Och så börjar du ju med den första gången.
Och när du väl har bestämt dig att jag säger fatta ett beslut, då kommer det komma alla möjliga tankar. Och det kommer säkert komma inbjudningar att kalas just de 3 dagarna också. Alltså det kan vara så många olika saker. Eller du känner dig lite väldigt förkyld just den dagen du ska börja fasta. Men då bara, nu har jag fattat ett beslut. Nu följer jag detta, nu fullbordar jag detta. Oavsett hur det känns, det är inte säkert du känner dig så andlig den morgonen som du ska börja och fasta. Ibland kan vi ha gått upp och känner bara, oh, vi är lite halvmot och omotiverade, men har vi bestämt, nu kör vi de här 3 dagarna och det kommer bli fantastiskt. Men just det här beslutet, och även då när du kanske någon gång under fastan känner för att jag vill inte fortsätta, bara håll fast vid beslutet. Har Marcus och Hanna brutit fastor? Ja, det har vi. Men vi har fullbordat desto fler. Men ibland så har man gett efter. Och alla de gångerna har vi ångrat oss. Så stå fast vid beslutet. Du klarar det. Du tar en dag i taget. Och så bara fortsätter du och söker Herren. Nummer 2. Planera in den. Speciellt om det ska vara inte en dag, då kanske man bara, imorgon fastar jag. Men ska man ha 3 dagar och kanske en vecka, eller man kanske kör 2 veckor, eller man kanske kör 21 dagar, 10 dagar, alltså 5 dagar, vad du än tänker. Planera in den i din kalender. Och jag vill uppmuntra så här, planera när du inte har som mest att göra. Många arbeten är ju lite säsongsbetonade. Ta inte när du har som mest på jobbet. Då är det liksom lite uppgjort nästan för att inte orka, för att misslyckas. Planera in det på din ledighet. Planera in kanske att de här första 2 dagarna som oftast är lite tuffare rent fysiskt, ta dem på helgen då innan du börjar jobba på måndagen. Alltså man kan vara vis i detta helt enkelt. Så planera in den. Och när du har planerat in den, ändra inte. Vad som än kommer. Jag skojar om det, men alltså, det har varit så många gånger när Marcus och jag, låt oss säga vi har sagt att nu kör vi en vecka bön och fasta där. Plötsligt så kommer det 3 inbjudningar. Vill ni komma och äta mat hos oss? Vill ni komma på kalas? Vill ni komma? Och ungefär, vi har inte fått bli bjudna på en hel månad, men då kommer det 3 bjudningar den veckan. Men då ändrar vi inte. Då säger vi är ledsna, vi kan inte komma på kalas. Vi är upptagna den veckan. Är de kristna så kan man ju säga vad man gör, men annars så säger man, vi kan inte. Så planera inte när dina barn fyller något jämnt eller någonting, va? Utan då, det funkar inte. Nummer 3, köp hem önskad dryck. Jag och Marcus berör faktiskt inte ens Daniels fasta i den bemärkelsen att äta grönsaker. För helt ärligt så tror vi på mest att man undviker maten. För det blir ändå fokus på mat annars. Jag tror att alla kan fasta på dryck. Sen kan man välja längden. Har man någon medicin, jo, men då kanske man kan dricka någon lite tjockare juice då. Är du gravid och ammar nu? Du behöver inte skriva till mig. Det går inte. Det förstår jag. Men jag tror att alla människor kan fasta. Man kan hoppa över en måltid. Man kan hoppa över en dag. Alltså mat en dag. Försök att göra det på dryck. För blir det grönsaker, för det första så jobbar din kropp hela tiden med den här maten. Och sen så ska du till affären och handla grönsakerna. Och så ska du tillaga grönsakerna. Och så ska du göra soppan. Och så ska du äta din frukt. Och så går blodsockret upp av frukten. Och så dimper du, så får du ont i huvudet. Alltså, vi säger inte att det är fel. För det finns Daniels fasta i Bibeln. Men vi uppmuntrar när vi talar om fasta och bön att gå på dryck. Att undvika mat så att hela kroppens system får sättas på paus. Men din ande får bli stark. Skriv nu inga mejl till mig. Att ja, men det finns visst, det finns. Absolut, vi säger det finns. Rent andligt, vår upplevelse. Jag säger inte bibliskt nu. Marcus och min upplevelse, för vi har testat några gånger både 21 dagar och en vecka och 2 veckor med grönsaker. Vi upplevde att det var mycket starkare 3 dagar på dryck än 21 dagar på grönsaker. Jag säger inte att det är bibliskt nu. Jag talar om vår erfarenhet. Vi har aldrig upplevt samma, ja men ni förstår, den andliga upplevelsen av Gud, av bönen, av auktoriteten, av ordets uppenbarelse, av allt det här underbara när vi har kört på grönsaker. Men det är upp till varje person. Men vi uppmuntrar till på bara dryck. Köp hem önskad dryck. Varför skriver jag så som en förberedelse?
Åk inte till affären för att frestas. Nu kanske du behöver laga mat till dina barn. Det är då kanske man måste till affären. Men undvik det. Jag och Marcus köper alltid hem all dryck. Så vi har det hemma så man inte behöver åka till affären. För direkt jag åker till affären, ni vet ju hur det ser ut. Liksom, och där mot slutet av kassan, där ligger ju alla såna här saker som gärna vill ropa på en. Med lite socker i och annat. Och tänk, det är skönt att undvika affären. Köp hem den drycken du vill dricka. Vill du köra bara på vatten? Gör det. Vill du dricka lite kaffe? Gör det. Det är okej. Okay. Det brukar komma den frågan, får man dricka kaffe? Ja, för att det finns inga regler vad man inte får dricka. Men det säger sig självt, ju mindre du har ätit desto starkare blir koffeinet i din kropp. Många vill undvika det helt. Jag och Marcus brukar ta en liten kaffeskvätt på morgonen för vi blir så mycket piggare och ber då. Vi gör liksom ingen religion av det, utan följ din kropp. Drick mycket, mycket vatten. Det behöver du inte köpa hem. Men det vi brukar dricka, för vi brukar få den frågan, så nu säger jag det som en, vad är det för juice och vad är det för dryck? Köp inte massa koncentrat och massa konstgjorda grejer, för det blir ju också kanske konstigt för din kropp. Det är inget rätt och fel, men det är bara lite tips. Köp naturliga, det som faktiskt är gjort på frukt. Det som är, och det som är gjort på grönsaker. Och vi brukar till och med prioritera grönsaksjuice. För fruktjuice blir också mycket socker. För att frukt innehåller mycket socker. Och det är jättegott när man får juicer. Men en timme senare så kan man känna så här istället. Precis som socker funkar. För insulinet får en kick. Så vi brukar rekommendera vatten. Teer som inte gärna då är bara inte massa svart te hela tiden, för då får du också väldigt mycket koffein i kroppen. Grönsaksjuicer, någon fruktjuice. Men det finns inget rätt och fel. Det här är bara vår rekommendation, att när vi gör detta så känner inte vi några dippar. Alltså det går inte upp och ner, upp och ner, upp och ner. När jag började fasta så fastade jag ofta på nyponsoppa. Det är ju supersött. Så jag gick rakt upp och sen en timme senare så hade jag jätteont i huvudet. Det får du gärna göra om du vill, men det kanske inte är att rekommendera. Nästa är, trappa eventuellt ner med mat innan en längre fasteperiod. Jag har bjudit på en liten rolig grej här, jag skriver i anteckningen att Marcus och jag har ju efter alla år missionärsmagar. Så våra är som plåtburkar och påverkas inte någonting. Så vi är ärliga och säger, vi har aldrig trappat ner inför någon fasta och inte känt att vi har behövt det. Men är du lite känslig, börja att trappa ner. Alltså det säger ju sig självt. Likadant då, ju längre tid du har fastat, ta det försiktigt när du börjar äta. Tro mig, där har vi ibland haft lite kramp. För då liksom har man ju varit sugen på allting och det gör man inte om. Trappa upp, det finns inga, jag har inga tips där, utan du känner din egen kropp och du lär dig. Men gör så om det blir lättare. Nästa då, lyssna på eller läs då, för nu får ju ni en bra bok här. Undervisning om fasta och bön. Jag och Marcus, inför en fasteperiod, då brukar vi alltid lyssna på undervisning. Och jag har skrivit det, YouTube är fullt av det. Poddar säkert också. Och även under fastan. För ibland om vi kanske känner lite så här, åh, nu är det lite trögt här. Kanske ibland i kroppen och ibland lite i bönen. Alltså det kan ju vara så. Då sätter vi på en undervisning. Och så bara står det någon där och predikar om fastans frukter. Och det kommer genombrott. Och du får möta Herren. Och man bara, just det! Det är ju därför vi går igenom detta. Alltså det blir en hjälp. Det blir en uppmuntran längs med vägen. Så det är bara ett litet tips. Lyssna gärna på det. Eller läs om det då. Ha någon bok framme. Påminn dig om. Liksom, den här är jättelättläst. Nästa är, drick mycket vätska. Det är ju så här, rent fysiskt så kommer din kropp gå igenom en detox. Det är ju jättepopulärt ord i dagens samhälle. Att man går igenom en avgiftning. För det är så. Vi äter väldigt mycket saker som också vi behöver gifta av kroppen från. Nu är det inte därför vi fastar, men vi brukar säga att det sker som en bonus. Vi har faktiskt med ett helt kapitel att din kropp är gjord för att fasta. Om alla positiva effekter som sker rent fysiskt av gifter som lämnar och hur liksom, ja, du får läsa om det. Det är helt fantastiskt bara det. Men då hjälper det att dricka mycket vätska. Drick mycket vatten.
vatten. Drick mycket te. Du kan inte gå och dricka juice hela tiden. Vi brukar ju dricka morgon, lunch, middag när vi skulle ha ätit 3 gånger per dag. Men det finns inga regler. Men drick mycket vatten och te. För det sköljer ur också. Det hjälper kroppen. Nu talar jag bara rent fysiskt. Det hjälper din kropp att rensa ur de där gifterna de första dagarna. Så att du kan få vara pigg i huvudet och be och fasta sen resten. Sen är det faktiskt till och med så här att din mage kurrar. Jag kommer inte ihåg om jag gick in lite på det där i boken eller vi. Att din mage kurrar, det är inte att kroppen lyssnar nu, för det här är viktigt. Det är inte att din kropp behöver mat. För tro mig, vi har alla våra reserver. Även om man är smal så har man reserver lagrat. Att magen kurrar är inte att din kropp behöver mat. Det är att, jaha, klockan 12:30 brukar Hanna och Marcus äta lunch. Då, alltså det kan inte kurra, men då känns det i min mage och jag tänker nu är jag hungrig. För då sätter hela mitt system igång. För nu börjar den förbereda. Och det finns ju massa fina termer för detta. Men alltså, för den tänker nu kommer den snart få mat. Så nu sätter vi igång hela processen och då börjar det jobba. Då känner jag mig hungrig och sugen på mat. Och det är ju så det ska vara. Det är så Gud har skapat oss. Det är ju sunt att man är hungrig på regelbundna tider. Men när det då sätter igång betyder inte att du behöver mat. Eller att din kropp måste ha mat. Utan det är bara att ditt system är van vid det. Det lugnar ner sig efter ett par dagar. Men det hjälper att dricka vatten. Alltså då brukar jag ta 2 stora glas vatten. Speciellt då de första dagarna innan själva systemet har fattat att du kommer inte få mat på ett tag. Men drick vatten. För man lite lurar kroppen faktiskt. För då tänker den, nu får jag någonting här. Så drick mycket för att rensa ur gifterna. Sista jag vill säga, fokus på bön och ordet. Du hör, jag mixar. Alltså det här är väldigt praktiskt och konkret. Och vi har med det i boken också, bara rent hur gör jag praktiskt. Men det är en andlig, det är ju liksom, vi gör ju det av ett andligt skäl. Men det är också kroppen ofta som bråkar med oss när vi fastar och ber. Men fokus på bön och ordet. När du börjar känna dig lite trött kanske, eller du undrar vad håller jag på med. Börja be, be i tungor, kida läbarasti kidi. Det är så gott att kunna liksom be i tungor när man kanske är lite trött i huvudet och inte riktigt hittar orden heller. Ta och läs ordet, ta och läs någon kristen bok, lyssna på någon undervisning, men framförallt allt bön och ordet. När då du skulle ha ätit, låt oss säga morgon, lunch och kväll, ta bön och ordet. Alltså du kan ju be hela dagarna igenom och sitta med ordet hela dagarna igenom kanske om du är ledig. Men tänk så här, 3 gånger per dag så äter jag av någonting annat. Jag äter av inte bara vanligt bröd utan varje ord som utgår från Guds mun. Även när du jobbar, då kanske du har en plats där du kan gå undan. Och när de andra går på lunch, då går du och sätter dig och äter ordet. Och man kan ju alltid vara bedjande även på jobbet. Om du har massa jobbakomster runt dig, vi är så olika för oss. Då kan man ständigt gå bedjande på insidan. Och man kan vara i bön. Och när du kommer hem från jobbet, ja men då sätter man sig inte framför tvn. Och har du inte jättesmå barn, då kanske de kan lösa sin egen mat. Och du bara går till bön och ordet så att man har fokus där. För det är ju fasta och bön. Och du kommer få så mycket. Kommer få så mycket av Herren genom detta. Amen. Låt oss ställa oss upp och sträcka på oss lite. Nu har jag tagit, vi tar 5 minuters paus. Men låt mig bara få be en bön. Att, nu hörde ju du att min del var ganska praktisk och konkret. Förutom varför. Marcus kommer med lite andra. Men det är också viktigt att det här praktiska. Jag och Marcus har lärt oss rent praktiskt också. Att fasta på ett sätt så att vi kan fokusera på det vi ska fokusera på. Utan att egentligen känna oss så trötta eller dippar. Eller det kan ju komma lite huvudvärk, kanske någon timme. Men det är så mycket bättre när vi också har lärt oss lite av lite de här tipsen jag delar med mig av då. Herre, vi bara tackar dig, Herre, och prisar dig. Vi lovar dig, Herre. Du är vår mästare och du är vår konung, Herre. Och Herre, vi längtar efter mer av dig. Herre, vi längtar efter att få fasta och be. Inte om någon plikt, inte om någon felaktigt motiv, Herre. Utan nu bara be dig, Herre, att det här som har sagts den här första delen av kvällen. Att det ska bara få sjunka ner i våran ande, Herre. Och skapa
en längtan efter att få fasta och be, efter att få rent, konkret ödmjuka oss inför dig, Herre. Herre, vi ser det så tydligt att det är i Bibeln, Herre, att du har lett olika människor genom hela gamla och nya testamentet i fasta och bön. Nu ber jag dig, heligande, upp. Uppenbara detta för oss, Herre, så att vi får gå in i fasta och bön med rätt motiv, med rätt svar på varför vi gör det, Herre. Och Herre, vi bara tackar att du i fastan och bönen skapar en hunger efter allt det du har och bara en mätt efter allt den här världen har att erbjuda, om det så är maten eller tvn eller underhållning, Herre. Vi vill bara hungra efter det som du har. Jag ber för var och en nu, både här i Vetlanda och som lyssnar via kameran, Herre. Jag ber att en hunger ska väckas, Herre. En hunger som bara du själv kan mätta, Herre. En hunger och en törst som bara kan mättas när vi går in i den här avskildheten, ödmjukheten i fasta och bön, Herre. Herre, vi vill inte fasta inför människor, vi fastar inför dig, Herre. Vi fastar för att få möta dig, att lära känna dig. Och Herre, vår mat är att göra din vilja. Vår mat är varje ord som utgår från din mun, Herre. Jag bara ber dig om uppenbarelse, om liv till ödmjuka andar, till ödmjuka liv, Herre, till förkrossade hjärtan, Herre. Tack att du kommer med liv när vi väljer att gå in, när vi väljer att ödmjuka oss och gå in i tider av fasta och bön, Herre. Och Herre, vi bara tackar dig för detta mäktiga vapen. Hjälp oss att använda det, Herre, på det sätt du har tänkt, Herre. Herre, vi älskar att be, men vi vill också fasta och be inför ditt ansikte och verkligen få bryta med orättfärdiga bojor, att lossa bojor från människor, att få bryta med orättfärdiga mönster i vårt land, i våra familjer, i våra städer och byar, Herre. Och Herre, jag bara tackar dig att du bara hjälper oss rent konkret, Herre, att planera in och genomföra fasta, Herre, att bara komma inför dig och hungra efter ditt ord, hungra efter bönen, Herre. Jag bara ber om din välsignelse över vår. Bara plantera det här i deras hjärta så som du planterade det i mitt hjärta för 20 år sedan, Herre. Helige Ande, tack att du är där direkt och bara gensvara när vi bestämmer oss för att avskilja tid i fasta och bön och att söka dig, Herre. Herre, bara välsigna var och en som lyssnar nu och välsigna Markus när han talar vidare nu i Jesu namn. Amen.